Tjena, välkommen till ny video på min lilla YouTube-kanal. Jag hoppas att ni får en fantastiskt bra dag. Jag tänkte skicka iväg med en grattis till senaste månaden på kanalen. Den första heter Helny. Grattis Helny på din namnsdag. Jag hoppas att du får en underbar dag. Njut av livet och ät gott. Sagt. Skicka känner som heter så får ni jättegärna skicka iväg en namnsdagshälsen till Helny. Vad kul om ni hade gjort det helt enkelt. Och sen är det som heter Dagny. Grattis Dagny på din namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastisk underbar dag. Njut av livet och ta vara på dagen så länge det var. Och älska något gott, helt enkelt. Känner som heter Dagny får ni jättegärna skicka vägen helst till henne. Att kul om har gjort det. Så, yes. Men, glöm inte att likea, kommentera, prenumerera och subscribe på min kanal. Så hörs vi i nästa video. Ta väl handen med där ute. Hej då allihopa!